Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Ja, äntligen är det vår. Och vad kommer då om inte en ny Destroyer? Och det är nummer 58 som är på G. Och vi har precis innan det här avsnittet, en vecka, ja, några dagar innan, skickat iväg den till tryckeriet här då. Och det är den 8 april när vi spelar in det här obligatoriska avsnittet där Niklas ska göra reklam för en tidning som börjades göra hösten 95. Men då var inte Niklas med, men då var Johan Kihlberg. Nu får han en liten shoutout där. Och sen kom Stefan Lundström efter det. Och sen kom den stora riddaren Niklas Olsson och tog tag i alltihopa. Och vi firade faktiskt 58 nummer. Och vi firade inte för så länge sedan 50 nummer, kommer jag ihåg. Nu är det 58:e numret som kommer här. Hur känns det, Niklas? Välkommen. Det känns bra. Tack så mycket. Det känns bra. Det är faktiskt... Efter Stefan Lundström, vi gjorde ju ett år tillsammans, så 2004 så tog jag över dem själv. Så att det är faktiskt 20 år själv. Längtade du efter att få ta över den? Nej. Jo, just då gjorde jag väl kanske, för att det är alltid bra att börja när man ska ta över en grej. Och att man gör det tillsammans, men sen när en person är på väg ifrån och en person är på väg in, så... Ett år kanske var lite för lång tid. Jag har väl sagt det förut, att jag tyckte att du räddade någonting i sådana fall. Så att det som har bytts ut i tidningen, det är ju oftast presidenterna. De har kommit och gått, och nu den tredje presidenten. Designen, layouten, han har varit med sedan hösten 95, och det är jag. Ja. Och jag kommer nog dö med den här tidningen också. Att när den slutar, så då slutar jag också göra Destroyer. Och då har tidningen gått i graven, tror jag också, Niklas. Vad tror du? Jo, det tror jag. Du är faktiskt hörnstenen i det. Ja. Så att, ja. Men sen har vi haft olika personer som har kommit och gått. Men Stefan Cedervall är ju en av de som har varit med hela vägen. Han har varit med länge. Ja. Men han kom in i bilden i samband med Stefan Lundström. Sen dess har han varit med. Ja. Han skötte hemsidan som fanns där innan jag tog över den också. Och så fick han hjälpa till där. Det låter som att jag bara kör över folk. Nej. Men sen ska man inte få glömma, för redan när jag tog över den så har ju till och från har ju Alex Bergdahl varit med. Ja, det har han varit. Åren. Alexander Johansson har gjort en hel del. Ronny var väl med lite en bit in. Ja. Nu är han ju jätteinvolverad. Ja, nu har han ju tagit en stor plats där. Då. Ja, absolut. Och Mattias Eriksson har ju varit väl till och från det i många år. Ja. Sen hade vi Vinylfarfar en gång i tiden också, men den rollen har Mattias tagit över då med sina absolut. Galna Vinylfarfar samlandet. Och samlat på Kisslängan. Åh, herregud. Ja, hur ser han då på det här när, inte för att vi ska dra in det ämnet, men Pophouse här, det kanske kommer massvis med bok och blir ett jobbiga år för honom om det kommer så många utgivningar. Ja. Men om man säger kort och gott om det, så har jag väl läst ännu mer om dessa pressmeddelanden, och det enda jag tror vi ska förvänta oss i början där vad det gäller det är väl avatarer och filmer. Sen vet inte jag riktigt vad det andra ska bli. Så att det är väl där det stora pengarna är. Och allt det små, om man får kalla det krimskramset, det kommer fortsätta ändå. Ja, det kommer fortsätta. Och sen har det kommit mer klartext i det hela också. Att Paul och Jean har ju inte hoppat av det helt och hållet. De har inte sålt hela sin andel, vad jag fick veta också här. På massvis med olika ställen. Så att det finns lite det. Och sen den stora nyheten, om man ska ta den, för det var den Bernt ville där, det var det här också att 3,2 miljoner, vem kom ut med den siffran först? För det har Pophouse själva aldrig sagt.
Nej. Ja, vem kan det vara? Nej, den har skott en hel del artiklar redan i början, ja. 300 miljoner dollar. Ja. Men någon var först med den. Mm. Och den är... Jag vet faktiskt inte. Och jag tittade på Mike Brandwold. Han har faktiskt en podd vid sidan om Freesides och The Coin där han pratar om music business. Och där sa han klart och tydligt... Och den var väldigt bra, tycker jag. För att det roliga var att jag kände att Bernt och jag och Roger gjorde en jävla bra podd om det där. De så bekräftade stort sett det vi hade sagt. Mm. Så att det var väldigt bra gjort då. Så att vi hade inte gjort som tidningen att det är hela låtskatten och alltihopa. Vi var lite med hold your horses och ta det lugnt här nu. Och läs ordentligt. Och han sa att det nämns ingenstans pengar. Det kan vara aktier. Det kan vara vad som helst. Vi vet inte. Nej, men absolut. Mm. Och en liten show till, jag menar, Michael Brandwold var lite skit i just The Precise of the Coin, men den andra podden är jävligt intressant att lyssna på. Och intressant är att den han har med, det är Jay Gilbert, och hans kistfoto har vi ju använt mycket genom åren i Destroy också. Jaha, det hade jag ingen aning om. Det ser man, häftigt. Ja, för de gjorde en riktigt bra podd. Och sen, har du inte sett den, Bernt, så rekommenderar jag faktiskt den till dig och kolla. Och den tänkte jag faktiskt lägga på vår grupp. Så att den ligger nog ute på vår grupp innan det här. För vill man ha klartext på det mesta vad tidningarna inte skriver, då får man det där. Och de förklarar också var de stora pengarna ligger i det hela. Det som vi också har haft uppe, det är ju det här som du också har nämnt, Mark, att det här utvecklas ju hela tiden. För att jag tror vi kan säga det nu att vi har blivit lovade en intervju av Pophouse. Men just nu är de bara villiga att gå ut med en pressrelease. Och för mig så tyder det på att det är väldigt mycket i görningen som de vill få klart först innan de tackar ja till att bli intervjuade utav oss. För att helt enkelt berätta ur ett fanperspektiv vad som kommer. Det är min tolkning på det hela. Kan det betyda någonting för oss i Destroyer som det är svenskt företag? I så fall är det bara positivt. Jag tror inte det är tvärtom. För man, det är, vad ska man säga? Det är inget att göra pengar på. Det är inget att vi håller inte på med virtue, inget sånt där. Det är bara något positivt, tror jag. Därmed kanske vi i vår del kan få lite igen. Det är helt beroende på hur de kommer jobba, det vet vi inte. Och hur de jobbar. De kanske bara äger det och utvecklar det med andra företag. Ja, det blir spännande att se i alla fall vad som händer där. Ja, för det som kan också vara viktigt att göra, det är ju att när man nu tittar på Kiss kontra Pophouse, så är det viktigt att titta backspegeln på ABBA kontra Pophouse och även ABBAs fanclub. För det är en av de få fanclubbar som finns förutom den som vi representerar här oss. Där vi har Mr. Direktör himself, Niklas Olsson. De får väldigt mycket grejer utav Pophouse. Alltså material och... Sen som sagt så kommer det mycket privata bilder den vägen. Du ska inte jag säga någonting som på något sätt får mig att svara. Vi får väl se vad framtiden tillbringar, men vi får ju inte bli köpta. Vi ska ju våga säga vad vi tycker. Så att det är det viktiga. Det får aldrig bli att man blir köpt och håller bara med. För det har vi ju hört på många andra ställen. Jag tror bara det är positiva grejer som kommer. Vi vet ju ingenting ännu. Så att det enda jag kan tänka mig som kan bli hårdare och det påverkar speciellt europeiska länder som har varit rätt så fria med tryck av pirat-t-shirtar och liknande grejer och piratgrejer. Den biten där man använder Kiss-loggan, den hamnar nu i EU-händer. Det kan bli. I USA finns det regler för den. Den hamnar i EU-regler. Det är lättare då. Så att där kanske det blir lite tuffare ett tag, kan man nog säga. Jag vet, jag snackade med en merchandise-kille som jobbar för Kiss många år sedan. Han sa det. Det är en gråzon. Speciellt det här de som säljer utanför.
Alltså det är alltid svårt. Vi är ett amerikanskt band. Mm. Vi spelar i Sverige. Ska vi plocka den här sändningen som kommer från England? Så ska vi anmäla han. Men när vi plockar han så är vi på väg till Finland. Och där är det nästa dag. Så det blir alldeles för mycket länder involverade. Så att vi låter hellre det vara. För så bort dem så långt från arenan som är möjligt. Men det är den biten som jag har tänkt på som kan bli tuffare. Som, det är ju en av de bitarna de har köpt, sminkningen och loggan. Så att de finns ju där och de kommer nog förvalta det för att det är ju viktiga ägodelar. Så att jag tror att det kan bli tuffare på det sättet att det kommer granskas lite hårdare vad folk gör egentligen. Så att, ska vi gå till nya Destroyer? Vad har du? Ja, det tycker jag. Vad, är det någonting speciellt med det här numret tycker du? Nej, men vi gör en avslut på End of the Road. Den är absolut, det är ju ett måste. Eftersom vi var i New York etc. Och får knyta ihop den här nästan 5 år långa turnén också på något sätt. Ja, jag märkte ju att den var lång eftersom vi har den här specialare med End of the Road turnéböcken. Den var lite rolig, ja, den artikeln absolut. Tyckte jag. man tänker bara, herregud, då ja. I samband med det har vi även försökt trycka ihop det kring mycket som har med New York och Kiss genom åren. Så, men vi kommer till det. Så. Mm. Jag har en liten fråga här nu som kan vara bra för de som inte är medlemmar. Vi har ju i Let Me Know-podden varit väldigt duktiga att ha de här QR-koderna som leder direkt till Kiss Army Swedens hemsida och sånt där. Men för de nu som inte har förstått det här med QR-koder och sånt där och inte har förstått, vad kostar ett medlemskap och ungefär vad får man för pengarna? Ja. 349 kronor för ett år, 12 månader och så. Och du får 3 tidningar som är baserat på 52 sidor. Där är det så här, ibland kör vi plansch. Och då ligger det en plansch så är det 8 sidor mindre i en tidning. När man trycker så räknar man alltid de arken. Så det är 8 sidors ark. Det är det rätt så stora affischer. Ja, det är okej affischer, eller post affischer. Och vi ska återgå med medlemskorten här under åren också. Men det innebär egentligen, om vi ser det här krasst, att om man skulle översätta det, folk som tycker att det är märkligt med att gå med en fanclub och sånt där, egentligen så handlar det om att vad man har är det ju en slags prenumeration och att man stöttar Kiss Army Swedens verksamhet. Och de 3 numren, om man tar de pengarna och så jämför man vad en tidning kostar i tidningsaffären, du går med plus och så får du en fantastisk tidning. Ja, men det man ska tänka på också, som du säger Bernt, där, vad får man? Jo, du får någonting. Förut hade vi ju nyhetssida på nätet. Och de som har varit observant och tittat på kissarmysweden.net, det finns inga nyheter. Vi hänvisar bara till Facebook-sidor och Facebook-grupper om man vill ha det, nyheter, skvaller och sånt här. Det som vi har satsat mer på i Destroyer, och speciellt sen när Ronny kom in, det är artiklar som är speciellt knutna till Destroyer, där vi gör reseberättelser och sånt här. Eller som Niklas när han berättar, vad hände i New York de här dagarna på sista spelningen? Och vi har till exempel nu en amerikan som berättar om de första spelningarna på den spelningen vid nyårsafton och har intervjuat massvis med folk och sånt där. Och de är exklusiva till tidningen. De kommer aldrig komma ut på webb, och jag kommer aldrig lägga ut det heller, för det gjorde vi förut. Nej. Och det är slut på det. Ska du ha det här så ska du äga tidningen. Och det är många år tillbaka sen som vi slutade med att lägga ut det överhuvudtaget. Och sen kanske man till och med kan köpa äldre nummer om man är på det humöret. Jag personligen tror jag hade 18 nummer, för det var en kille häromdagen som frågade vilka jag hade.
Jag tror jag hade 18 gamla nummer. Så att många säljs faktiskt slut. Senaste med Dalhalla från Bombslaget, den är slutsåld. En som är väldigt svår faktiskt, det är nummer 52 med Destroyer-omslaget. Ja, så var det en succé bara för att det var Destroyer? Ja, och det, jag vet inte vad som... Jag tror jag räknat fel någonstans också för att när jag hade skickat ut hela medlemmen och ställde 12 för. Oj, ja, då kanske det varit någonting som varit fel där då. Ja. Och för den nu som kanske ser det här som en investering, så kan jag ju säga att ja, det är det. Det finns flera nummer av Destroyer på eBay att köpa. Och då är det inte 349 spänn för tre nummer och en års prenumeration på fanclubsmedlemskapet. Då är det helt andra pengar. Vad är det för siffror där? För jag har en hel låda hemma. Ja, de ligger just nu på ungefär 3000 spänn styck. Så nu är pensionen räddad. Skojar du nu eller? Nej. Jag skulle inte sitta och ljuga i lätt min omkodden. Då måste jag ju gå och rädda det här och köpa lite dyrare lås till mitt källarförråd. Det är en förmögenhet eller, i tidningar. Eller att inte berätta vad ditt källarförråd är någonstans. Jag tror att det är en bättre investering. Ja, okej. Vad häftigt. Det vi även har fått höra genom åren, det är ju att många tycker det är en härlig grej. En härlig tidning att gå tillbaks till också. Och titta tillbaks och läsa igen. Ja, det kan jag tänka. Håller jag med om när man går och tittar. Och sen kan man ju se tidningen, hur utvecklingen har varit på tidningen. Och hur den ser ut idag, den designen har du väl hittat. Vad kan vi säga? När var det? 2013, 2014 någon gång kanske. Ja. Jag tror att det var då vi bytte logga och allt det här. Och jag gick bort lite från okej till det här lite mer vuxentidningen på ett positivt sätt. Jag själv satt och tittade i gamla nummer och handlade om Fastna 1, vi gjorde 2006-2007 ett Rickard Göransson och Johan Falk gjorde om konserterna i Norden 1983. Ja, just det. Det kommer jag ihåg. Riktigt bra. Körde igenom alla 7 konserterna. Det gjorde en jättebra artikel. Väldigt häftiga bilder. Vi fick ju satt i hand fotografer som tog med danska tröjan och sånt i Illeröv. Och sen var det väl bilder utan Rickard också här för mig. Och Johan Falk själva. Ja, de hade också en hel del. Man själv tycker det är jävligt kul att gå tillbaka och titta. Ja, men såklart det är det att man kan gå tillbaka. Det kan man väl göra som en hänvisning till våran podd också. Att man kan ju konstatera att jag och Bernt har blivit vassare och duktigare eftersom vi har gjort så många poddar, över 100 poddar här nu. Men lyssnar jag på de första så är de inte så dåliga. De är bra. Det är väldigt hög nivå från första början, och sen har vi blivit vassare och sen har vi börjat göra de här YouTube-grejerna, och där är jag väldigt glad att nu har äntligen YouTube börjat vakna till. Och där ska jag berätta en liten rolig grej också, att jag har börjat använda AI-textning. Den är inte kanske världens bästa alltid. Den har lite svårt med Bernt, det blir Bernie och sånt här. Och Jean blir Jena istället och sånt här. Men det går, och jag kör... Man förstår det stora hela när man tittar på det. Jag har låtit rulla en gång i butiken med engelsk textning. Och jag hängde med, för jag hade inget ljud, för jag ville bara se, förstår jag vad vi pratar där. Och det har varit väldigt bra, så jag kör både engelsk, tysk, fransk, spansk, portugisisk och japansk. Så jag kör alla de här marknaderna som är kissmarknader. Och jag gick in och tittade, har det blivit någon japaner? Ja, shit! 2% från Japan har tittat med japansk textning. Utan alla de här, alla streamsen som har varit. Så då är det ju bra. Så då blir det japanska fans på det sättet också. Och det är väl lite i den här världen vi lever i, där det händer så fruktansvärt mycket med teknik och grejer. Så det är väl rätt häftigt att ha en gammaldags tidning. Och vi har ju pratat faktiskt om... det var ju en podd som hade en jättebra
program för några veckor sedan. Men det var mycket siffror och grejer, så det är en sån grej man vill ha på skrift, tycker jag. Så det var vår Spotify-podd, ja. Just det. Yes. Där har jag aldrig hört talas om att det finns ett intresse utanför podden om siffror. Det måste vara tillfällighet. Fantastiskt. Det var jättefantastiskt. Det var som jag sa, otroligt mycket siffror, men den skulle jag väl ha på print. Ja, och där har ju Bernt fått uppdrag. Bernt har fått det i uppdrag att göra, så det är Bernies återkomst i Destroyer där. Ja. Så att innan dess får han inte skriva någonting annat förrän han har gjort det. Eller hur? Så det är tufft. Ja, ska vi prata om senaste... Pushningen nu för både tidningen och för medlemskapet, ja. För de nu som inte har riktigt förstått vad det går ut på. Det finns en grej som jag tycker är väldigt, väldigt viktig med Destroyer. Mer än att den här Destroyer är unik. Det har att göra med tidningspappret och kvaliteten. För det är tjockt. Yttre omslag är sånt där som är gött att hålla i, och även sidorna inuti är goda att hålla i. Det är inte någon sån här dasspapperaktigt, utan det här är kvalitet. Nej. Rakt ut. Och när det gäller bildernas kvalitet så är de för jävla bra. Det här säger jag liksom som utomstående, ni två är ju liksom insyltade, ja, båda två. Vad skulle jag kunna säga så här, att där får vi nog tacka K-print som har tryckt vår tidning väldigt länge nu. Och när vi begärde lite nya priser, för att det hade stuckit iväg priserna med det pappret, och vi bad dem räkna om och sånt där, och de räknade och hittade väldigt fina papper och kunde få ett bättre pris på det hela. Så att där får vi väl tacka båda Piret som vi har. Jag vet inte om alla i Estland heter Piret i efternamn. Vi verkar få bara Piret hela tiden. Så att, och de gör ju ett fruktansvärt jobb, och de är snabba och alltihopa och sånt här. Ja, Marco, du menar väldigt, väldigt bra när du sa fruktansvärt. Jag menar väldigt bra. Fruktansvärt bra är de faktiskt. Det är en sån här grej som, och vi ska dra det hela vägen tillbaka till Postortidningen, att Sverige står väl för kvalitet, va? Ja, men det har väl varit, jag tror att det här har varit den här Destroyer-tidningens mål från första början, att försöka hålla så hög kvalitet. Och Johan Kihlberg hade ju, vi körde ju svartvit i början, men det var att hålla så hög kvalitet som möjligt. Och sen var det väl lite formsvacka med Stefan Lundström, han började köra mer evenemang. Och sen tog du kontakt med honom och puffade igång tidningen, för du tyckte tidningen var viktig, kom jag ihåg. Och jag märkte ju direkt när Niklas bort det egentligen. Och jag märkte ju när Niklas kom att shit, här kom det en med jävligt mycket idéer, för det var ju helt annorlunda artiklar som inte handlade om senaste intervjuer med Erik Singer eller vad sånt där. Det här var det back to the roots again, som det har varit sedan dess då. Och det är viktigt, tycker jag. Men ska vi börja med tidningen? Det är ett lite tunnare nummer då. Eftersom det är affischer. Vad har vi för häftiga affischer? De ska vi inte visa, tycker jag. Men vi, ska vi inte visa dem? Ska vi inte få se? Du vill visa dem, Marco? Jag kommer visa dem. Ja, men då kör vi det. Och det är ju Jean och Paul på en ena. Och sen är det en Paul själv på den andra sidan då. Så man får själv välja vad man vill ha där, för att Niklas har en idé om ett tema som ska komma när det kommer affischer här nu. Men vad var de här ifrån? Kommer du ihåg? Det var väl New York 77, va? Japp, New York 77, ja. Fina bilder. Fina grejer. Madison Square Garden. Så att då de är, jag vet inte, har de varit som affisch någonsin på något sätt, de här bilderna förut? Nej, absolut inte. Jag tror jag har aldrig sett dem förut här för. Fredrik som plockade ut dem, så att Ronny höll med. Han tyckte att det var han höll med, så att vi alla tyckte att jag gjorde fyra olika alternativ, och jag gjorde ett test där, för det var en med jeansprutar eld, och jag vet att El President, och han har en väldigt försmak på det här
när Gilles sprutar eld. Det brukar Niklas gå igång på. Så jag trodde att Niklas skulle bara rösta på eldsprutet där. Men då säger han, ja, men den kan vara i reserv, säger han på en gång. Mm. Jag hör ju här nu, redan nu, att man ska ju inte ha ett medlemskap. Man måste ha tre medlemskap. Man har alltså den ena sidan, det är Paul-affischen, den hänger man upp. Ja. Och den andra är Paul och Gina-affischen, den hänger man också upp. Och sen så har man den tredje, den här som man spar och så stoppar man i någon sån här kartong och någon sån här fin plast ungefär som man har till serietidningar. Ja, det låter fint om det skulle vara så. Det låter bra. Finns det någon deal, Niklas, på om man har tre? Ett trippelabonnemang? Det löser vi säkert. Bra. Ska du ha trippelabonnemang där nu? Det är klart det ska vara trippelabonnemang. Och förresten, sen när man har hängt upp affischerna, då ska man ju klippa isär de andra två tidningarna. Det är ju bilder på båda sidorna i färg. Jaha, du ska lägga ut en egen tidning. Ja, det är någon jag känner väldigt väl som gjorde det redan på 70-talet. Ja, vem kan det ha varit? Jag har klippt sönder Kiss-specialen. Men om vi börjar med omslaget där. Vad tycker Niklas om det? Omslaget, fantastiskt. Jag visar den här lite så att Bernt hänger med här också. Mm. Den där har vi faktiskt fått se i de här grupperna. Och den där är riktigt, riktigt fin. Den har du fått se. Det som Marco får till i vartenda nummer, Marco är så jävla dålig på att pusha för, eller liksom marknadsföra sig själv, så att jag får gå in här nu. Aha, och jag har sagt det här nog, jag tror varenda gång vi har haft tidningsvisning, och det är det att Marco är jävel på att hitta god layout och smakfull layout i de här. Och är inte bilderna snygga så blir de snygga efter att Marco är klar med dem. Aha. Vad säger du, Niklas? Håller du med eller säger du? Nej, jag kan bara hålla med. Alltså just med färger och allting sånt. Ja, den är ju den är lite trixad den från original. Mm. Grunden är nämligen den här PP pay-per-view-grejen. Mm. Det är det som är grunden. Så har jag gjort om lite och sånt här och gjort lite mörkare och framhävt på olika sätt och sånt här, så att Niklas hade det där, kan man på något sätt få Kiss i New York-inspiration? Och sen tänkte jag, men den där bilden finns ju klar. Den kanske funkar. Och den tyckte Niklas om överhuvudtaget. Så att det är det. Så att den är väl inte så mycket mer att prata om. Att man förstår temat. Okej, okay, då går vi på nästa då. Det är ju den här tråkiga sidan då. Bruce Kulick i Finland. Ja. Skynda. Ja, och sen är det bara att Niklas säger några fina ord som presidenten brukar säga. Det är lite standard. Vi har ett par standardsidor alltid i varje nummer. Ja. Det kommer sen även i nyhetssvepet som vi alltid kör. Ja, den visar jag inte överhuvudtaget, tycker jag. Den låter vi vara. Ja. Men nyhetssvepet finns alltid där, för att det är också en sån här bra grej, för att vi går igenom mycket av de gamla nyheterna som har varit från förra numret och fram, vad som har publicerats på nätet och sånt, i stora drag. Sammanfattar du månadsvis eller gör du anteckningar när det kommer någon kissnyhet och sånt där, eller går du och skummar igenom då? Jag skummar igenom, ibland gör anteckningar, ibland skummar igenom, så att Okay. Kan man gå tillbaka lite och sånt. För att gå tillbaka till den här att man måste ha tre prenumerationer, det blir ju samma sak här. En av sidorna, de river ju ut och sätter i plastmappen så att du har hela Kiss-biografin samlad i en enda perm. Har Niklas för att man ska ha tre. Ja. Har Niklas betalt något extra till dig här nu, som du är på G här nu? Nu måste vi visa den här till så att du är med här också. Här tar det slut, står det på framsidan. På. Och det är ju själva grundartikeln i New York då, som börjar här. Så Niklas har skrivit vad som hände och lite roliga bilder från köer och allt möjligt. Ja, och den fortsätter under ett par sidor. Vad ska man säga? Vi har pratat om New York, det här med nu. Veckan var ju helt fantastisk. Konserten var ju bra. Jäkligt bra. Men det var ju självaste dagarna innan och hela atmosfären. Det var väl första gången New York hade
klätt in sig i KISS helt och hållet, har jag förstått. Ja, men absolut. Mm. Det var det så. Ja, vad bra. Här är sen fortsättningen efter när vi åt det sista soundchecket som Magnus Fredriksson var på. Ja. Och sen är det en liten så här amerikan som har skrivit om det här Dressed to Kiss. Mm. En liten berättelse om det där. Så det får man läsa i tidningen. Och Ronny har ju fått kontakt med ett antal amerikaner som var med på den tiden. Och de levererar massvis med godis för de älskar Ronny nämligen. Mm. På det sättet. Och efter ja, det så ja, kom ju den här stora turnéprogramsguiden. Den visar vi inte, men ja. Jag vet, hur kan att, det ha blivit så många versioner? Ja, men så det är det med rätt många. Alltså, det trycks ju på olika sätt och sen uppdaterar de. Och Keith LaRue ligger ju bakom. Han jobbar för Keith som de flesta vet. Han älskar också turnéböcker. Så att jag tror hela tiden han uppdaterar och byter ut. Okay. För sin egen skull också. Och han vet om att folk älskar detta. Så att, har du koll på hur många versioner det var? Väl 11. Nej, 9. Version 9 som att Mattias Eriksson hade fått till det. 9 olika versioner av den tungdå. Det finns bara 4 stycken olika framsidor, men de har gjort lite saker i innehållet hela tiden. Så men, det är jobbigt. Man ska veta också att version 2 finns i 2 upplagor. Ja, det vet jag. Okej, okay. Men då är det inte version 2, då är det version 2 och 3. Det är därför Niklas nu ska hävda att han hade rätt när han sa att det var 11. Version 4 finns också 2. Jaha, han vill komma till att han hade rätt nu, att det var så många som han sa. Vi tar de här, Niklas. Hur många har funnits i Europa? Bara rakt upp och ner. Det är 3. Okej. Okay. Och då är det 17... vad blir det? 17... Nej, 19, 22 och 23. Ja. Ja, det är 3 stycken. Ja, precis. Det är en rätt så intressant artikel, fast den är så nördig så är den intressant, tycker jag. Och jag kunde konstatera att jag har rätt så många utom att du är Så att det kan ju vara bra att veta vad som skiljer sig åt, så att man inte tror att det är samma grejer där. Så kan man gå tillbaka och läsa här i artikeln. Nej, det här är annorlunda. Jag som tyckte att det var ballt 1979 när jag hittade 3 stycken olika turnéprogram. För på den tiden så gjorde man 1 turnéprogram och så var det klart så. Ja, men det är ju redan tungt det att hitta 3 olika. Det här gör. Ja, men det. Och där finns ju Pjärle där också på 79. Nej, men vad fan. Och det är den band inte har. Han har de här vanliga, men inte en speciell. Men sen återgår vi ju till Madison Square Garden där som Niklas gjorde en snygg sammanfattning. Så jag kan visa inledningen på artikeln i alla fall. Så att Bernt hänger med här. Det är en snygg pålbild, eller hur? Ja. Vad står det där? Gården eller garden? Madison Square Garden. Ja, det är så när man ser en liten bild. Alltså, ni ska ju veta det, att jag ser så här mycket bild. Så. Medan ni ser den stora. Då ska Bernt veta det. Att vill du se lite större så kan du bara klicka på symbolen i högra hörnet på min bild, så får du en större bild utav mig. Ja, men då ser jag ju inte Niklas. Jo, Niklas blir liten då. Så det är en artikelserie som går i flera nummer. Ja. Eller flera sidor. Och där går Niklas genom olika spelningar då. Ja, alla spelningar Kiss har gjort på Garden. Det kom ju en bok för x antal år sedan som Lars Spanjor gjorde om Madison Square Garden. Och detta är väl ett sammanfattning från varje spelning. Ja, du skrev ju alla setlist och alltihop i alla fall, gjorde du också. Absolut. Så att det är mycket, och det är mycket så här konstig setlist första kvällen, andra kvällen, och de har haft tendens att ändra. Men i stora hela så är det mycket roligt där faktiskt då. Och efter det så kommer vi till en Kiss flashback. Det här, för vi har ju vår chefredaktör där. Han älskar ju ha så här återkommande serier. Ungefär som vi på Let Me Know-podden har. Vi har ju samlarserien. Vi har Two Timer när Kiss inte får vara med.
Vi har nu Hell or High Water som handlar om skivor. Så att vi har mycket serier. Kiss i Sverige som var vår första stora serie. Och glöm inte Kiss i Sverige-serien. Som jag sa ju det. Jag sa ju det. Det är den första serien. Du är så till det här nu, Bert. Ja. Men jag blir så när det är finbesök och sådär. Det vet du, Marco. Här är den då som jag kan visa lite lätt. Det kommer lite bättre bilder sen på YouTube här. Där är det riktigt, riktigt snyggt också. Och det är härliga bilder från den perioden. Och det är inte en lång text, men jag tycker den är bra ändå på sitt sätt. Så han berättar, han är 12 år när han går dit och får uppleva sminkade Kiss. Det är ju en kille som jag har känt sen slutet av 80-talet. Tappar kontakten med mig, träffar han nu igen. Jaha. Men han drev bland annat Kiss Classics. Fanklar på 80-talet. Alltså jag började lärkänna honom. Och träffade han ett par gånger på 90-talet när han var över New York etc. Han var extremt insyltad på 80-talet. Hängde i studion eller utanför studion och sådär. Så, när han fick se tidningen nu så han nappade jättestort på detta. Så att jag frågade om han ville vara sugen på skriva det var han. Och jag hoppas detta kan göra mer grejer oss. Okay. För han sitter på otroliga grejer. Och stories. Då går vi vidare här då och då kommer vi till mittuppslaget där, Niklas. Den är vi ju nöjda med. Ja, men den tycker jag vi håller hemlig till läsarna. Så. Ja, men vi kan ju säga att det är en gammal bild i alla fall. Det är en gammal, absolut, det är en väldigt gammal bild, men vi håller den där. Och New York på den gamla bilden också, men den är... Får jag fråga? Absolut. Niklas och Marco, får jag fråga, blir man alldeles glad av den här? Blir man krullig i tårna? Växer armarna och blir 4 meter långa? Man blir krullig i tårna. Om man har krull på tårna som du har, Bernt, då blir man krullig på tårna. Och de som inte har krull på tårna blir hårda i tårna istället. De blir stela. Nej, men det är en klassisk bild där hela Kiss är på scen och det är väl Black Diamond de spelar på den här för mig? Ja, det måste det vara. Men, för det är enda gången de håller på och hugger på Ace där nästan som det ser ut. Och alla är med på bild så det är lite häftigt tycker jag. Men då går vi till nästa artikel där det heter The Good, The Bad and The Ugly. Gene Hunter berättar. Och då får man, jag bjuder på första uppslaget på den då. Gene Hunter. Det är inte Gene Simmons, det är inte. Nej, och det är Johan Falk som har gjort detta med den killen som heter Gene Hunter. De hade träffats på Sverigeturnén faktiskt. Allentown. Sen hade de ingen kontakt alls utan de fann varandra för ett tag sedan. Och igen på Facebook. Och han håller på med en bok som han ska ge ut om sina år med Kiss. Och han hängde ju kring och träffade dem extremt mycket på, speciellt på 80-talet. Och jag tror han var redan uppe på kontoren och sånt i New York. Ja, han var i Bill O'Connors kontor och tittade på de här böckerna och allt det här också. Så det är häftigt. Så han har nog jävligt mycket häftiga stories. Och det roliga är att han har ju träffat Vinnie Vincent. Han har träffat Mark St. John. Han har träffat Eric Carr och alla andra gubbarna. Så att det är väldigt otroligt. Och det är en rätt så intressant intervju. Och så har han något nytt band han gör reklam för där också. Men då går vi på nästa. Jag visar ingen bild på den för den är inte så mycket att visa. Men det är en rymdresa med Ace. Och det handlar om om inspelningar till, vad jag har förstått, till 10,000 volts. Med Tommy Denander. Vår svenska gitarrhjälte. Är Bernt med? Du ser väldigt frågande ut. Jag sitter ju här och lyssnar på mina favoriter för timmen. Då sitter jag och tänker på vem är Tommy Denander? Det kan vara bra att få veta. Ja, det kan Niklas berätta vem det är i sådana fall tycker jag. För du känner väl honom bättre än vad jag gör. Nej, men Tommy är ju en
enormt duktig låtskrivare, producent, gitarrist som har väl spelat i stort sett med de flesta artister i världen. Gå ut och googla annars, och det är enormt. Han har spelat med The Purple-plattor, Alice-plattor, Truss Lindion. Han har varit på Live to Win-plattan också, även om han inte fick credit på den. Jag tror han har varit med, nu kan jag bara dra något, men 500 plattor han var på att spela i alla fall. Jag spelar väl rätt mycket med Totos. Ja, det har han gjort. Och det stämmer. Toto är mycket där. Ja. Gå ut och googla det. Det är så stort. Så, eller, det är så mycket så att det måste titta på. Han och en annan kille, de skrev och gjorde rätt mycket till Ace inför den här plattan. Men sen försvann det väl allt. Och helt plötsligt har de väl använt grejer på plattan som är deras utan att ge dem credit. Så Tommy Lennander förklarar lite kring hela processen här innan och bland. Så intressant läsning, lite bakom kulisserna grejer, vad som kan hända och vad som händer ibland som vi inte har en aning om. Nej, och det är ju inte okej, och det är ju inte okej tycker jag heller om man använder och sen inte använder cred, och det känns det blir lite bitter eftersmak på det hela tycker jag. Ja, men absolut. Jag vet inte hur mycket jag kan tänka så här kanske att Ace kan inte ha stulit det, utan han kanske mer i förvirringen, och sen kommer det in en ny kille, vad heter han, Steve nå? Och så, Steve Brown. Ja. Har jag för mig. Ja. Jag tror att och det var sen så. Försvinner egentligen det första, den som verkligen ligger bakom det. Så att, Ja, det är lite men det är unikt för oss också att få den här storyn. Och den kommer i tidningen precis innan vi går över till en recension utav Jimmy Rudolfsson. Yeah. Och jag måste säga att det är väl en utav dem. Ja, det är en lite lustig rubrik tycker jag. Hårdrocksvärldens svar på Ringo Starr. Ja. Och så tittar vi på den sidan. Där har vi Ringo Starr sen. Ja, nej. Så att det, jo, men nej, men nu ska du inte säga så. Läser du artikeln där så kommer du förstå vad Jimmy Rudolfsson menar. Ja. Mm. Så att jag tycker det, han är inte helt ute och cyklar, men det blir väldigt konstigt när man ser. Och då ska man ändå ha i åtanke här att vi har ju en betygsskala, den går till 6. Och vad jag vet så var han väl lite hård ute på nätet där, men han ger skivan 4 av 6 sminkningar. Och det tycker jag är rätt så mycket. Så att den är rätt så intressant artikel tycker jag. Men det här är ju tidningen Destroyer som ger betygen, för att Let Me Know ger ju inga betyg, har aldrig gjort. Nej, Let Me Know ger inga betyg. Vi ska säga med ord vad vi tycker om saker och sånt här. Och sen kom ju en artikel som var uppe i tapeten på redaktionen och skapade lite rabalder. Där jag varit förbannad på en. Så där vart jag varit förbannad på någon som, vi ska inte hänga ut någon i redaktionen, men jag varit förbannad. Och sen vart väl chefredaktören, det är ju hans baby det här också, och han tycker det är viktigt. Och det handlar faktiskt om en platta. Och vi kan visa första sidan här. Den plattan. Ah, den som vi nästan aldrig pratar om. Another life.
nothing left. Without a place to hide, we'll take a final breath and tumble to the night. Vad heter han här nu igen? Det är Martin Gustafsson nu, va? Ja, Martin Gustafsson som jobbar med musik och marknadsföring inom musik. Väldigt trevlig kille, och man brukar stöta på honom på evenemang och konserter och sånt här. Och när jag gjorde den här artikeln, jag satt och läste den faktiskt för att få inblick, hur kommer han dissa skivan eller hur? Och den är väldigt intressant på hur han ser på skivan, för att den tar ju tillbaks då när han köpte skivan. Det är det man måste tänka på. Det är upplevelsen då. Och sen säger han väl på slutet vad han tycker idag. Men riktigt rolig. Och jag tyckte den skulle vara med sen. Ja, det var lite redaktionella möten där vi hade och i sånt här. Jag kan ju bara säga som så här, jag som inte sitter i redaktionen. Ja. Att jag tycker den här tanken med artikeln att faktiskt ta sig tillbaka till där man var, alltså ursprunget, är så oerhört viktigt, för att det är svårt, kan jag säga. Jag kan ju bara, som sagt, bara tala i egen fatabur. Det är svårt att backa tillbaka 40 år och liksom känna på den känslan som man hade då. Och det är ju enklare att bara ha en 2024 års känsla. Vi har ju börjat med den serien på Hell or High Water. Och... ja, herregud. Ja. Det var inte roligt att gå tillbaka till Ace-skivan. Vi hade alla tre som är med här nu, Daniel, jag och Bernt. Vi hade ju en vision om de här skivorna. Och sen när vi kommer fram till att det var ju inte så. Inte nu längre. Jag beklagar att, alltså, att vi faktiskt öppnar de här. Och sen gav vi oss inte, utan vi har ju fortsatt att öppna grejer. Ja, vi har ett slutmål, och det är allihopa. Peters, all det, for det, one det, också. Det kommer med andra saker. Ja, all... Nej, det... Jag kommer med andra saker. Okej. Jaha, det är alltid Peter som är värre. Jag vet inte. Nej, Mark St. John. Men lite annorlunda, för det får jag ta oss sen. Vad var det du skulle säga? Var det något du skulle säga om den serien? Har du lyssnat på den? Jag lyssnar på den. Jag har väl ungefär samma sak. Speciellt den första plattan. Det får vara så som jag tyckte om den då. man ska inte tycka till helst för mycket efteråt. Det är svårt. Låt en dal, så hade jag för mig var mycket bättre om man löser så. Ja. Får jag då fråga dig en sak, Niklas? Jag måste få fråga det här. Vi hade ju en ganska djup diskussion om Dolls och vad den står för och vad den handlar om. Du som ändå är El Presidente, har du en uppfattning om låten Dolls? Nej, jag har aldrig tänkt i några av era banor, så att jag rätt... Men den där veckan jag gör inte med Niklas. Han vill inte svara ens på den frågan. Nej, men det var ett väldigt snyggt inte så, måste jag säga. Ja, men om vi ska köra, hoppa in i dem och bara göra. Light plus 1 är den plattan. Den släpptes ju i början av 88, för den fanns redan när vi var i England, för den fick vi signerade där. Jag för mig att det står att inspelningen är någonstans i Kanada. Ja, det är det faktiskt. Det är inte som jag trodde när jag var liten, att det var från Hammersmith. Och det var det inte, för det hade jag fått för mig. Så när jag läste det där, vad fan står det Kanada för där? Ja, det är inspelat där. Det är inspelat på den turnén. Men det kan ju vara för att det kom en video från som ett Line Plus 1. Men faktiskt, jag var ju på Hammersmith-spelningen nu. Stod utanför när de stod och köpte på eftermiddagen, så fick bara höra igenom sådär. Och då testkörde de den som som heter Separate, den låten. Men där heter den The Separate the Man from the Boys. Vi är på den avdelningen. Men så är det med många låtar, att det finns en den ändraste
Det var en rolig grej med här Live Plusen där, tack vare att det finns en ny låt på den skivan. Mm. Så vart jag lite förundrad, för att jag hade glömt bort den låten och den var inte så dålig. Och den fick ju ingenting för det. Den bara försvann så här som Kiss fjärde sida på Alive 2. De finns där, snokar du reda på så vet att de finns. Men de bara försvinner. Och det är jättesynd, för det är en väldigt bra låt. Och den slår ju många av låtarna som kommer på skivan efter. Ja, det, om man är hård så kan man säga så. Jag håller med. Vi säger inte vad som... Nu går vi vidare i tidningen att det kommer en liten häftig bild på Ace från 77 där. Men den visar vi inte. Lite hemligheter ska vi göra. Sen kommer det den stora artikeln. Och Niklas får faktiskt förklara varför är den på engelska. Yes. Ja, det där var spännande. Det är ju då Tony Mann, en kille från New York, som Ronnie har lärt känna. Och han gjorde även guien till oss för någonting. Är det han som klassar för Wolfman eller vad det var? Någon sånt där. Och han var ju med redan. Han var ju på nyårsafton 73-spelningen på Academy of Music. Otroligt. Han vill göra att, han har skrivit en artikel kring detta, men han har också, jag vet inte vad Ronny har gett han, men han har letat upp alla sina gamla kompisar som badar och bekanta, så det var upp till 20 personer som var på spänning som han har intervjuat om gamla minnen etc. Så jag tror faktiskt det är den artikeln om den spänningen som är mest välintervjuad. Och sen har kanske att människorna inte riktigt kommer ihåg men det är ju fortfarande människor som var med då. Ja. Jag har för mig att Ronny sa att det var lite för stort jobb att göra om den till svenska, för att han tyckte att vissa saker går förlorade då, kanske med översättning och sånt här. Och han tyckte att den skulle vara helst på engelska, och vi tyckte väl allihopa i redaktionen att det är väl inga problem egentligen, för att
kan vi. Och det är ingen krånglig engelska egentligen, så att det, man hänger med rätt så bra i texten tycker jag i alla fall. Ja. Så att det här är, den då, är, det här är då en ny till den engelskspråkiga Destroyer-tidningen. Jaha, det är så du tänker. Ja. Man smyger in en artikel den här gången, två artiklar nästa gång, tre artiklar. Ja, jag kan ju säga att den artikeln är på 8 sidor. Ja. Den är lång och det är bilder, men det är mycket text. Ja, det är mycket bilder också. Häftiga bilder. Det betyder alltså då, eftersom det är 52 sidor. Det försvinner. Nej, det är inte 52 sidor den här gången. Nej. Men det är 52 sidor som ursprung. 8 sidor försvinner med affischen. Ja. Vad har vi kvar då? Då har vi 44 sidor. Och så är det 8 sidor då på engelska. Det blir 36 sidor kvar. Hur många sidor är bilder? Ja, det är inte så mycket den här gången faktiskt. Det är mer text. Det var väl därför jag tyckte att vi skulle ha affischer. Om man räknar på rätt sätt så blir det kanske 10 sidor text på svenska och så resten är bilder och på engelska. Och då har ni liksom börjat ganska rejält. Ja, vi kommer inte lämna det där. Så mycket bilder är det inte. Nu vill han få det till bilder, det är ju bildtid. Men avslutar vi som vanligt då med Carl Linnaeus. Och den behöver vi inte titta på, men det finns ju så att Let Me Know har ju haft annonsen här nu. Och Destroyer Alive har en annons och vi kan ju bara visa dem då. Det är Destroyer Alive som firar 10 år där uppe. Ja. Och sen gör Let Me Know här, de gör ju faktiskt reklam för presidenten. Reklam för födelsedagsbarnet där då. Som att det är 3 avsnitt och 4 timmar långt specialreportage med El Presidente där han berättar om sin väg till 203 spelningar. Mm. Och den kanske är lite tung för det har varit helt okej med lyssnare. Många kanske blir arga och förbannade när de hör den där jäveln har sett för många Kiss-konserter. Men jag tycker man ska lyssna på det för det är mycket intressant och man lär sig rätt så mycket och förstår. Jaha, det är så man skulle ha gjort. Det som är intressant när du hör upp sidan. Det här tar jag direkt. Vad var det intressant där då? Båda annonserna har en sak gemensamt. Det handlar om födelsedagar. Ja. Let Me Know pratar om någon annans födelsedag. Ja. Och Destroyer Alive pratar om sin födelsedag. Ja, de har firat 10 år. Ja. Så det är lite roligt faktiskt. Och de var ju ute med sin 10-års vlogg för ett tag sedan och pratade om där och skulle återkomma med lite olika ämnen. Så vi får väl se vad deras 10-årskalas om det blir tårtkastning på varandra i, fast de sitter långt ifrån eller vad det blir. Så att det är vi... och ni har 2-årskalas nu. Har vi det? Ja, fast vi är inne på tredje säsongen, men det börjar närma sig 2-årskalas faktiskt. Det stämmer. Yeah. Fast det är tredje säsong. Och ska vi bara ta ett avslut på tidningen så avslutar vi med en bild som många känner igen. Men det är någonting som har hänt med den där bilden sedan den hamnade i tidningen. Vad har hänt med den? Förutom att det är fler datum, men det är någonting annat som har hänt med den. Det där är ju spännande. Ja, det är Marshall-högtalare där istället nu. Jaha. Det var det. Ronny skrev, ja, du kan ju inte ha några jävla hemmagjorda stereo-högtalare där bakom. Det är Gene Simmons. Okej, vi lägger dit. Så jag fick ersätta dem som AI hade gjort i en scenuppsättning till mig som jag beskrev. Så ersatte jag dem med sådana här och fick mecka in det istället. Och då tyckte Gene att det var okej. Så att det där är tidning och den här annonsen vi har på Gene Simmons, det är vårt eget påhitt. Så det är jag som har hittat på det och Niklas tyckte den var rolig. Och därför är den med i tidningen då. Mm. Så att, och den är snygg på sitt sätt, så vi får se. Det är Marcus' variant att försöka sälja in sig till att få göra grejer till din framöver. Nu när de ska lägga ner, då ska jag sälja in mig själv. Nej, då, det är inte sälja in. Det är ett sätt att kanske få med Bernt och så ska han få ta med sig kakpåsen till Ian och så får han äta småkakor med
Jag tittade, men, jag förstod men, att han skulle gå igång. Men kakorna är färska samma dag, vill jag ha väldigt, väldigt noga med. Det får det du hitta i rätt tryck där på raggarveckan. Det är inte samma kakor som jag försökte prångla in förut. Det är andra kakor. Mm. Hur ser framtiden ut? Vi pratade om det sist och nu har det gått ett nummer. Nu är bandet, de har sålt sina rättigheter. Hur ser El Presidente på alltihopa? Nej, men detta året så väl, tycker vi har planerat väldigt mycket på detta året. Så de två kommande tidningarna sen finns i Python. Finns redan artiklar som är igång, inte från nästa utan nästa, den som kommer i höst. Det är någon som har fått ett uppdrag. Till nästa tidning är det ju, har den fått ett uppdrag. Siffror säger jag bara, ja. Siffror. Ja. Nej, men vi, det rullar på, absolut. Finns det planer på någonting? Söker du flera skribenter eller är du nöjd med det som finns? Nej. Klart vi är nöjda med det som finns, men det kommer ju upp nya hela tiden. Alla kan vara med och skriva, alla kan göra något om de man vill. Man kan testa, skicka in, fråga mig. Så gör du en utvärdering om det platsar eller inte och sånt här. Om jag får bara säga det, att man måste vara beredd på det också, att man kan ansöka precis som vilket jobb som helst och skriva, men man måste kanske vara beredd också på att antingen får man så att ja, artikeln är bra men den håller inte till tidningen, och att man inte blir ledsen för det i sådana fall, för det är ingenting att det är att vi vill ha en viss nivå i tidningen och den ska hålla den nivå, så att är det intressant så kommer det garanterat med och det finns något att jobba på, så det brukar inte vara något problem. Yeah. Nej, men absolut, för det är det. Ronny är hård och det ska han vara. Ja. Det är jättebra. Och han hjälper ju en hel del av oss ibland att ändra om våra artiklar. För han ser till oss så att det inte duger. Och det finns ju de som har skrivit i många av oss artiklar faktiskt som blivit inskickat med användare. och han har fått jobba med dem. Det är inte så att det är rent åt helvete bara för att man inte får med en artikel. Man kan ha idéer också, men man kanske inte kan skriva dem. Man kan inte skriva dem själv, men man har jäkligt mycket tankar, idéer och vad man vill. Man kan inte få det ner i print. Men det man ska tänka på där, att det finns ju det alternativet också, att Niklas kanske tycker att det här är en bra idé och Ronny också, men det funkar inte i tidningen, då kanske man blir skickad till Let Me Know-podden istället, och så funderar Bernd och jag, vad kan man göra med det här? För att vi är gärna öppna, för att vi vill ju gärna ha personliga berättelser, eller att det är någon som har funderat. Vi har ju våra specialister Roger, Ronny och Daniel, men det är ju ingenting som säger att det inte kan komma fler specialister. Och sånt här. Och vi har ju specialister som Morgan, han håller ju på med något jätteintressant projekt för alla vinylmänniskor, och det är ett stort projekt som kommer, och det kommer nog skaka hos många vinylsamlare där, vad är det värt att ha hemma, och det är ett back to the roots, får man veta exakt vad du ska ha i din samling och vad du inte ska ha. Vänta, jag tror jag vet man ska ha en av varje, och det ska vara USA-pressningar, originalpressningar från när den kom ut. Det är vad man ska ha. Resten, det behöver man inte. Ja, det kanske inte är så lätt. Men det är det att vi... Så att, vad kan vi säga? Platsar man inte i Destroyer så finns det alltid andra kanaler som vi har då. Och då är Let Me Know-podden där, och vi kommer ju också titta. Finns det någon idé till oss att... Och jag brukar vara duktig komma på idéer som Bernd säger, att det bara sprutar ut olika idéer och sånt här. Och jag är öppen för förslag också. Kör på du, Niklas. Jag ska börja med min artikel också, som jag kanske har nämnt lite om innan. Men den kommer ju vara, det kunde egentligen vara 3-4 hela tidningar i Destroyer-tidningar. Men det är ju Frank Söndervalls resa med Kiss. Som är helt fantastisk.
Från ja, allra första är, början. Den är väl första början. Ja, för den börjar ju från... Är det 76 börjar den börjar? Då fick han första klassen, men han såg inte Kiss från 1979, för där är det turnär för första gången. I USA? Ja. Ja, det är jävla. Han ska direkt vara värst. Hans första Kiss-konsert kommer du få läsa om i nästa nummer som kommer. Okay. Som kommer läge. Så då är det ju under 45 år sedan Dynasty kom, så att det kommer den ligga där. Mm. Var inte han också ett ställe? Härlig berättelse. Är inte han en extrem kalenderbitare också, så att han skriver ner mycket grejer? Vad får man att du har sagt det förut? Jo, han har Excel-filer där hemma, man, för han klockar ju alla Kiss-spelningar han har varit på, även andra konserter. Så att där är exakta sekunder av allting som spelas. Då är man hängiven. Han är hängiven. Ja. Och ändå släpper han loss på konserten och står och diggar som fan och alltihop. Oh, ja. Och håller på med det där analytiska. Det får man säga att det är en fjäder. Fast och kan inte vara det. Finns ju fruktansvärt mycket. Menar, han såg dem 3x80. Det gjorde ju Bernt också. Han såg dem till och med 4x. Men, och träffade dem utan smink. Han fick till och med ta kort med Gene utan smink, fast med en hand över så hela den. Han hade alltid kamera med sig och hela biten. Och det är dessutom under en tid som de flesta av oss inte hade kameran med. Det som jag har sagt ganska många gånger, att man, det var en bild när han fyllde år, två till jul. Det var lite för dyrt på den tiden, om man säger så. Då har vi pratat klart om numret som vi skulle. Ja. Så ska vi tacka Niklas, och så får du börja gå och jobba med nästa nummer, så att du får någonting gjort. Där. Ja, absolut, det ska. Så här kan du inte hålla på att driva. Men jag har ju hört ryktesvis att du ska jobba med någonting annat emellanåt här nu. Ska vi våga hänga ut dig och att... Du inte är en hårdrockare längre, utan du är någonting annat ett tag, eller? Eller försöker du föra in hårdrocken i det templet där? Nej. Vi ska inte säga någonting. Det som Niklas ska göra, det finns ett litet uns av hårdrock där, om man hittar unset. Ja, som du hittar ju allt möjligt i det där. Det är ingenting att hurra för, men lycka till med det projektet, och så absolut. Om vi inte hörs till, jag vet att du är på G lite med andra saker till Let Me Know-podden, en sak tillsammans med Johnny och en sak tillsammans med Roger, så att du kommer dyka upp där till Let Me Know-podden, och med Johnny blir det väldigt intressant, det ser jag fram emot, dessa farliga rökande historier. Vet vi redan nu. Alltså, det kan bli riktigt kul. Ja, det kan bli riktigt kul. Så det tackar vi för. Det är rökiga historier. Hur mycket kan en buss ryka? Det finns liksom inget maximum. Vad hände bakom draperiet? Ja, vad hände bakom draperiet? Varför gick aldrig brandlarmet? Man säger så. Nej. Så att det får man väl säga. Så det är TV. Och det sen har ju du och Roger ett mycket häftigt paket ihop som du tände på där. Så att det blir väldigt roligt och intressant också. Först är det rök, sen är det tända på. Ja. Det här blir det taggiga saker. Det här vill jag vara med om, det kan jag bara säga. Ja, så det jag förstår jag direkt när det är läder, så då är Bernt där med piskar och allt. Ja, det är mycket läder och grejer också. Ja, hotter than hell. Just tackar vi för det. Tack så mycket, Niklas. Och ha det så bra. Tack så mycket. Hej. Hej.